Vi har under flera år jobbat med att ställa om vår process till att numera vara helt fossilfri. Vi har under hösten fört in både HVO och RME i våra processer. Och vi kan stolt nu säga att från och med 1 januari 2021 så är vi helt koldioxidneutrala och fossilfria i vår verksamhet. För Scania är det viktigt att övergå till 100% fossilfri energi eftersom vi vet och är väldigt medvetna om miljön runt omkring oss och den globala uppvärmningen. Samtidigt som det också är ett sätt för oss att vara med och leda övergången till ett hållbart transportsystem. Här i Scania Oskarshamn så har vi konverterat hela vårt grundmåleri till att drivas av RME-bränsle. Och i och med det så har vi minskat vårt behov av fossila bränslen med nästan 60%. De praktiska stegen till övergången till RME-projektet det var att vi egentligen började redan 2018 med att titta på vilka möjligheter som det fanns att konvertera våra ugnar till RME-bränsle istället för olja. Och det gjordes en pilot 2019 där vi testade på en ugn och det visade sig fungera riktigt bra, så att då konverterade vi resterande ugnar i grundmåleriet, så där är vi fossilfria nu. Vi kommer göra samma resa även i Teklaxmåleriet och vi tittar också på möjligheten att tanka våra dieseldrivna interna fordon med HVO. Övergången till fossilfritt bränsle i det här området är att samtliga lastbilar vi har, internlastbilar, kommer vi kunna köra på HVO. Och även ett traktorflöde som vi har i internflöde till huvudfabriken från ytterområdet. Så det första steget var att börja titta efter hur ska vi få tag i fossilfritt bränsle eller HVO. Och slutligen så hamnade vi då att vi fick den här fina tanken på den här gården som vi är stolta och glada för. Det här är ett stort steg, inte bara för oss här i Oskarshamn utan för Scania, hela Scania som helhet.